Men god dag och hej på dig. Hjärtligt välkommen till kursen Avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian och tänkte prata lite grann om hur upplägget på den här kursen är och hur saker och ting kommer att funka helt enkelt. Jag är inte ensam på den här kursen. Till min hjälp så har jag min gode vän och kollega Hans Westman. Och tillsammans kommer vi två att göra det bästa vi kan för att se till att du får en så bra tid som möjligt på den här kursen. Så vad handlar den här kursen om då? På det stora hela så ska vi ta i den här kursen och mer eller mindre utgå ifrån kursen webbutveckling med HTML och CSS. Och så ska vi bredda det vi har lärt oss där och ska vi fördjupa oss det vi har lärt oss i den kursen. Tanken med den här kursen är att du ska bli en bättre utvecklare, alltså du som person. Och sen ska webbplatsen i sig bli bättre också. Så det är de två grejerna som vi kommer att göra i den här kursen mer eller mindre. Så målet med den här kursen är att optimera HTML-koden, optimera CSS-filer, optimera bilder och annat som ingår i den webbsidan som du sätter igång och gör och den webbsidan som du gjorde i VUC-kursen helt enkelt. Du ska optimera inte bara webbsidan i sig utan du ska även optimera själva processen med att ta fram en webbsida. Inte nog att webbsidan ska bli optimerad, du som person ska också bli optimerad. Nu ska vi jädra i mig optimera dig som människa här. Det finns massvis med sätt man kan använda sig av för att optimera saker och ting. Ett sätt att optimera CSS på till exempel är att använda sig av objektorienterad CSS och så vidare. Sådana saker kommer vi att gå igenom i den här kursen. Vidare så kommer vi använda en hel del olika preprocessorer och vad det är för någonting. Det kommer vi att märka vad kursen lider. Och sen så kommer vi att använda ramverk för att helt enkelt göra våra sidor med. Så optimering av både processen och koden ska vi göra. Vi kommer att optimera sajten, vi kommer att optimera processen, vi kommer att använda preprocessorer och kommer att kika på ramverk i slutet på kursen också. På det stora hela är kursen uppbyggd på det här sättet. Vi har 5 stycken moduler och vi har 3 stycken examinationsuppgifter. Den första och den sista examinationsuppgiften ska vara en analystext med. Och kan nämnas det att vi lägger ganska stor vikt vid hur man har skrivit sin analystext i den här kursen. Så inte nog med att sidan ska funka på det sättet som det är spesat. Analystexten är viktig i den här kursen. Innehållet i den här kursen. 3 stycken delar har vi. Första delen, vi ska optimera och se till att de komponenterna som är med på webbsidan, att de är optimerade helt enkelt. Andra delen, vi ska använda preprocessorer för att göra CSS-filer. Och tredje delen, att använda ramverk för att ta fram en webbsida. De här 3 första modulerna, vi har 5 moduler i kursen, de 3 första modulerna har med del nummer 1 att göra här, den första examinationsuppgiften. Den fjärde modulen blir det, har med examinationsuppgift nummer 2 att göra och den femte och sista modulen har med examinationsuppgift nummer 3 att göra. Så, modulerna då, ja, 3 stycken delar har vi i kursen och 3 stycken inlämningar. De 3 första modulerna här, intro till optimering, OOCSS och mediaoptimering. De här 3 första handlar om hur vi kan tweaka liksom koden bakom webbsidan och sakerna som finns på webbsidan, JPEG-bilderna och ni vet det där.
Ni kommer att jobba med examinationsuppgiften som ni gjorde i VUC-kursen. Om ni kommer ihåg den gamla trotjänaren drar vi fram ur byrån igen. Så den inlämningen som du gjorde i VUC-kursen, det är den som du kommer att fortsätta med och skriva om med de här nya sakerna som vi lär oss i den här kursen. Det kan vara så att du gjorde en sjukt optimerad sajt i VUC-kursen. Jag gissar på att det kanske inte är fallet, men låt oss säga att du gjorde en sjukt optimerad sajt i den första webbkursen. Då blir det här en kurs där du kan testa andra saker, andra sätt att optimera på. Det finns alltid fler saker man kan göra. Du kan alltid optimera sidorna på bättre sätt helt enkelt. I vanlig ordning så står det i uppgiftsbeskrivningen betydligt mer om hur du gör för att klara av de här uppgifterna. Det handlar om att testa, det kommer vi att säga många gånger före den här kursen är slut, att testa olika sätt, att pröva den här bilden, är den bättre som JPEG eller PNG? Hur många pixlar bred behöver den här bilden vara? Var är min smärtgräns för kvalitetsmåttet? Hur mycket mindre kan jag göra den här bilden? Om jag gör den några pixlar smalare så sparar jag 2 millisekunder. Är det värt det eller inte? Ja, det är det nog. I den här kursen handlar det väldigt mycket om att optimera och testa och testa och testa. Många tester senare så är vi klara med den här första delen och vi kan hoppa på delen som handlar om prekompilatorer. Efter det så hoppar vi på grejen som handlar om ramverk, mer om det om en liten stund. Men här är de modulerna i alla fall som vi har framför oss i den här kursen. Så, examinationsuppgifter. 3 stycken har jag lovat och 3 stycken är det. Den första uppgiften är att du ska optimera den webbsidan som du gjorde som examinationsuppgift i VUC-kursen, det vill säga den här sista portfoliouppgiften du gjorde. Du ska optimera den med hjälp av objektorienterad CSS och objektorienterade bilder och mycket, mycket annat. Så det där är första uppgiften. Ihop med den så är det en analystext som du ska göra också. Och som jag har sagt tidigare, vi lägger stor vikt vid analystexten i den här kursen. Andra uppgiften som du ska göra är om preprocessorer. Jag har på Canva-sidan lagt en bild på en webbsida. Det är en screenshot på en webbsida. Ihop med den här screenshoten får du en HTML-fil. Det du ska göra är att skriva preprocessad CSS-kod eller SAS eller LESS är det du ska använda dig av. Jag vet att det är konstiga ord att uttrycka, jag slänger mig med, men det kommer att förklaras i kursen. Så du använder LESS eller SAS för att generera CSS. Den här CSS:en applicerar du på den HTML-fil som finns på Canva-sidan och resultatet blir precis som den screenshot mockupen jag har gjort. Tänk på att den här HTML-filen, ser den som skrivskyddad. Står det i HTML-filen till exempel att den importerar huvudstilmall.css så är det just huvudstilmall.css som generationen av din CSS eller SAS-fil ska heta så att säga. Main.css tror jag den ska heta i HTML-dokumentet, i den filen som länkas in. Så ändra inte någonting i HTML-filen, den är skrivskyddad, den finns på någon annan planet och du ska göra SAS-filer eller LESS-filer som gör att mockupen ser ut som den bilden som jag har lagt upp där. Ingen rapport på den där, då. Yay! Eller förlåt, tänkte jag högt. Tredje uppgiften i kursen handlar om att använda sig av ramverk. Vad det lider så kommer vi att se vad ett ramverk är för någonting och vad man använder ramverk till.
Ni ska göra en sida. Det behöver inte vara, den behöver inte likna V-sidan som ni gjorde på den kursen. Det här är en ny sida som ni ska göra. Och ni ska använda er av ett ramverk för att göra den här sidan. Det finns massvis med olika ramverk. De vanligaste ramverkena är Bootstrap, Foundation, Skeleton och så vidare. Jag kommer att gå igenom massa olika ramverk när vi kommer dit i kursen. Och ni väljer något av ramverken och gör en sida helt enkelt med hjälp av ramverk. Så, ni är inte släppta vind för våg i den här kursen heller faktiskt. I den här kursen så finns det hjälp att tillgå, precis som det alltid gör. Forumet först och främst, det är forumet som alla hjälps åt att besvara frågor i. Discord funkar också bra om ni vill diskutera mer studenter sinsemellan, och i annat fall så är forumet riktigt, riktigt bra. På torsdagar är det klassäng, ni vet hur det funkar, och på tisdagar så är det mer specifik handledning där du skriver upp dig i Excel-arket vad det är för någonting du vill ha hjälp med, så har vi förberett lite exempel med lite tur och sådär. På Canva-sidan så finns naturligtvis som vanligt information om vilka tider och sådär som gäller för de här också. Om det är något personligt som du vill fråga en lärare om det är något personligt som du vill ta upp, så funkar det naturligtvis att ta det via Canvas-meddelanden. Om det är någonting som på något sätt rör kursen eller skolan eller någon uppgift, någonting som så att säga inte är av mer hemlig natur, om det är någonting som är relaterat till det du håller på att jobba med i skolan, så ta det via forumet. Anledningen är helt enkelt den att om du undrar om någon liten specifik grej i någon uppgift, så vågar jag lova dig att det är många fler som sitter med exakt samma fråga. Att då behöva skriva svaret en gång på forumet låter som en jättebra idé. Vi lärare kollar dessutom forumet och svarar mycket snabbare i forumet än Canvas-meddelanden också, så det kan vara också en liten idé om att använda det där forumet också. Kursen har, hör och häpna, ett schema. I schemat finns det inlagt vilka dagar och tider som det framförallt är klasshäng och handledningar. Det finns några tider när uppgifter ska vara inlämnade. Det står vilka tider som de olika inlämningarna ska in där. Och ja, ni känner nog till hur det funkar, tror jag. Jag tänkte bara nämna en grej. Canvas är ju webbsidan där allt material finns, där alla uppgifter finns. Det är sidan där du lämnar in uppgifter och så vidare. Det finns på platsen där du hämtar appar en mobilapp som heter Canvas Student. Använd inte den. Den är rätt kass. Dels är den ingen vidare så sätt, och framförallt den ritar upp saker och ting på ett sätt som den tycker är bra. Det stämmer inte riktigt med det pedagogiska upplägget som vi har på kursen. Så om du istället använder mobilwebbläsaren och surfar till Canva-sidan, så får du en betydligt mer korrekt bild av hur saker och ting borde se ut. Så Canva-studentappen, kastar den och så tar du och surfar till sidan via mobilappen. Och nu hoppas jag verkligen att jag inte tipsade någon om att det fanns en mobilapp till den här Canvas också. Den måste jag ladda ner. Nej, gör inte det. Den är hemsk, jag lovar. Så, litteratur i den här kursen. Ja, i vanlig ordning, en av de inspelade filmerna som vi har är den litteratur som vi kör på. Det är det som innehåller allt som är intressant i den här kursen. Ni kommer inte att hitta bättre material om saker och ting än det som ligger på våran arkivsida, våran modulsida. Det är nämligen filmer som vi inspelade just för er, just för den här kursen. Det stämmer klockrent alltihopa, så att säga. Utöver det så finns det ju massvis med andra ställen på internet där man kan få jättemycket bra tips om saker och ting också.
Så där, jag tror jag har gått igenom det mesta med hur den här kursen är upplagd och hur den kommer att funka. På det stora hela, det här är en kurs om att optimera. Optimera dig som utvecklare och optimera sajten som du har gjort helt enkelt. Vi behöver utveckla båda två delarna för att det ska bli så bra som möjligt totalt sett. Jag och Hans önskar er välkomna till den här kursen och kommer hjälpa till att göra tiden på den här kursen så bra som möjligt för just dig. Ha det så himla gott så ses vi när kursen tutar igång. Hej på svejs!